lyckas redan lyckas omvända. Ja, det. Precis. Ja. Du får inte nabba mig. Ja. Jaha, hur känns det här då? Ja, man står ju här med sin ungdomsidol. Oh. Ja, kan det bli bättre? Du har släppt en singel nu i början på året och koll på med eget material, förstår jag nu igen. Nyck. Mm. Hur kom det här sig att du gör en låt med Peter? Jag fick en förfrågan faktiskt av Peters skivbolag. Bra. Om jag ville göra det här. Och det kändes, fick jag hem låten. Och sen för det första tycker jag att han är väldigt duktig. Ursnygg. Så det känns verkligen så här, gud vilken rolig utmaning. Wow. Mm. Men Anki är ju lite, precis som Leo Sus, lite gay-ikons varning på. Absolut. Hur tror du att gay-publiken tar emot er duett här nu då? De kommer ju jubla naturligtvis. Det är förhoppningen. Ja, vi hoppas ju verkligen det, eller hur? Ja, visst. Och det är ju verkligen, det är en utmaning. Och det är ju, texten är ju väldigt kul och väldigt ironisk. Så att, ja. Jag ska omvända honom nu. Inte alls. Det här kan